You don't stop here, me Isaac Sevan Kambu. Hey Isaac. Shut up. Hey, can you bring a little on the race from Blasby Valenti, England? Oh, yeah. Blev scoutad här i lärjangeret, sen åkte jag över och provspelade och sen blev jag värvad. Vad motiverade dig till att satsa på en proffskarriär? Utvecklingen man får där borta. Det bästa man kan ha. Du flyttade ju väldigt tidigt. Var det svårt att anpassa sig till England? Ja, det var ganska svårt, men jag gick i skola. Sen hade jag min mamma där, så jag klarade mig bra. Har du några mål du vill uppnå? Självklart spela i A-laget, men annars bli så bra fotbollsspelare jag kan. Har du någon förebild? I Chelsea. Alltså, som du ser upp till? Ibrahimovic, Zlatan, såklart. Ja. Har du haft någon familjemedlem som har stöttat dig? Ja, mina två bröder och min mamma. Hela min familj har stöttat mig. Om du var 13 år, vad skulle du vilja träna mer på? Jag vet inte. Explosivitet kanske, jag vet. Tack så mycket, Isak. Tack. Tack så mycket. Ja, det är klart. Mm.